Jag förstår inte varför jag sa ja när han bjöd upp mig. Jag kände honom ju inte alls. Jag hade aldrig sett honom förut. Men när vi dansade ut höll han i mig på ett sätt som om han redan ägde mig. Om det var för att han var säker eller om han var rädd. Han sa inget. Han bara höll mig hårt intill sig och jag kände hans främmande kropp och hans främmande längtan. Vad kunde jag göra åt den? Han var tyst, han var ensam och stor och stark och hans hand var ett längtande hål som drog mig in till sig och höll mig fast i förtvivlan av värld att stå. Och jag dansade där i hans främmande och ingen sa ett ord. Hans tankar var någon annanstans. Jag var en annans namn. Med sin uppknäppta skjorta och sitt håriga bröst och sin ånga av Odegård en tunnhårig viking med doft av höst och märken av missade språng. Och jag dansade där i hans främmande famn. Han kramade mig hårt, vokalisten sjöng I love you so. Men ingen var hårt. Han var stum, han var ödslig, men jag blev varm när han tryckte sin längd mot mig. Som den gör som inte längre har råd att fråga och få ett nej. Och jag älskar sen, i hans främmande famn. Ja, värmen har sitt pris, men båda var någon annanstans. I natten som frös till is.